är vi framme på medborgarförslag, ja. Presenterar. Välkommen. Ja, vi ska då presentera ett medborgarförslag som för er står som ekonomiska hjälpmedel och lån av kommunens mobila scen till skolans slutningsfestival i sommar. Men vi kommer kalla det Holiday för att det är vårt namn som jag tänkte. Ja. Vi tänkte börja med att berätta lite vilka vi är. Jag heter Erik Olofsson Lindahl, 17 år, bor i Västerhaninge, studerar på Östra gymnasiet i Skogås, elenergi. Ja, jag heter Tom. Jag är 18 år gammal och bor i Handen. Och jag studerar också på Östra gymnasiet i Skogås, samma klass. Och vi är då extremt eventintresserade och har jobbat på mycket event och vad det är det vi brinner för. Vi läser en sån inriktning i vår linje också som heter eventteknik. Vi lär oss lite om det runt i runt. Ja, här är vi då ett första utkast då av affischen som vi hade tänkt oss. Och då ser man ju då att platsen ska vara Rulen i Haninge. Och det som vi tänkte oss är att den ska äga rum lördag den 17 juni klockan 19-24. Åldersgränsen ska vara 14-19 år och vi får gärna ha gratis inträde. Här har vi då området som vi har tänkt oss och till att börja med. Så för att vi ska förstå lite vad vi är, här har vi då Lakeside. Och här går då vägen, vi sitter väl där borta någonstans. Så att entrén då ligger här, där kommer alla in. Och så har vi ett matområde med food trucks har vi tänkt att köra. Och sen så har vi då själva scenen här då. Och så har vi försökt tänka lite på säkerheten och försöka ha området ganska öppet och så. Och även med nödutgångar och så. Så att man ska se egentligen nästan hela området från scenen ut. Och så. Och sen kommer jag använda Lakeside för alla som jobbar på festivalen då, som ett backstage eller man kan hänga där, de som jobbar helt enkelt. Ja, Holiday, vad är det egentligen? Jo, det ska ju vara en festival för ungdomar. En skolavslutningsfestival. Och vårt mål är då att dra 1000 personer till den festivalen. Och vi skulle vilja ha ekonomiska hjälpmedel och scenen. Och för att uppfylla våra mål då, så som vi har jobbat mycket på festivaler och sånt, så vi kommer jobba mycket med marknadsföring och sånt. Och så var en inspiration då, det är egentligen många event som vi har jobbat på, men förra sommaren jobbade vi på ett event i Sollentuna som heter Schools Out Festival. Och då kände vi att, gud vad kul det här var, det vore jättekul att kunna dra det här till Haninge. Och vi har även sett vissa grejer på den festivalen som vi tänker att vi skulle kunna göra bättre än vad de gjorde. Och dessutom till en lägre budget. Och sen har vi även jobbat på mycket andra event. Vi har jobbat på ett event som heter Club Play och det är lite, några av er kanske kommer ihåg att Haninge kommun har arrangerat till Excel förut. Det är lite den stilen och de har ju nu dragit igång det igen och de lyckas ändå dra rätt mycket folk på sina event. Så vi tror att vi ska kunna göra det också. Ja, man kan ju snacka lite om varför det behövs. Och det är ju det att intresset verkar gå upp när det gäller sånt här. Och det finns inget sånt i Haninge just nu. Men många andra kommuner har däremot sånt. Och där funkar det ju bra. Och om folk vill det så då är det ju nödvändigt tycker jag. Vi kan få vidare. Sen har vi allt material som vi har jobbat fram hittills. Och det står där. Vi har jobbat fram en budget, en marknadsföringsplan. Vi har lite kartor som vi visade förut också. Vi har affischen. Och sen har vi även lite övrigt material. Och vi tänkte skriva ut allt material till det från början. Men vi visste inte riktigt hur många ex och så vi skulle börja skriva ut. Så då tänkte vi att det kanske är lättast om vi får våra mejladresser. Och sen får vi mejla ut materialet till de som är intresserade. Mm. Skicka till dem. Absolut, det enklaste är om du skickar till jobben och så kan man hjälpa in det. Ja, men det kan vi fixa. Mm. Så ni kan få titta på allting, budgetar och sånt. Så, jag tror jag ska vidare. Mm. Då undrar vi då, sist men inte minst, om det är någon som har någon fråga.
sådär till oss. Ja, jag tror det. Mm. Ja. Ska ni bjuda in band lokalt då, till exempel från musikskolan, Fredrik och Ben till exempel? Och tanken är att det ska vara en elektronisk festival i första hand med elektronisk musik. Så, för att det är ju det de kör på i Sollentuna där. Så det finns ju lokala DJs också. Ja, det är det som är meningen. Det är ju dessutom, jag går ju mycket på en fritidsgård i Västerhaninge då. Där har vi ju satsat mycket på DJ och det har väl alla gårdar gjort, så vitt jag vet. Ja, så det är inte riktiga band som ska spela, utan det är lite mer... Ja. Man hänger inte med längre. Nej, man bara frågar. Jag tycker det låter jättehäftigt. Jag bara tänker, nu blir jag formalist, jag tycker det här är jättebra. Hur gjort, och då är jag inne på en sån här spetsfundighet. Vi som kommun kan ju inte ge pengar till en juridisk enskild person. Och det kunde inte heller Sollentuna. Men tänker ni samma organisation som ni hade i Sollentuna? Och vem var det som officiellt stod för det? Jag kan ge ett tips på vägen. Mm. Både förvaltningar. Det är att vi bestämmer att vi gör en sån här sak. Avsätter 100 000 av våran budget. Och ni blir anställda projektledare för det. Då har vi löst all juridik kring detta. Mm. Var det någonting sånt Sollentuna hade gjort? Eller var det någon annan fiffig grej? Det som vi har tänkt oss är att vi jobbar ihop med Åbygården i Västerhaninge. Det är en kommunal verksamhet, är helt okej. Och även andra fritidsgårdar. Ja. Vi vill ju involvera så mycket folk som möjligt för det blir bäst. Och vi har ju tänkt att sätta upp en funktionärsgrupp också med ungdomar som är intresserade. Madde? Jag tänker 14 år, klockan 24, är det inte lite sent? Alltså, åldern är ju lite preliminärt bestämd. Det är ju så att när vi tar in en massa andra ungdomar och sånt så kommer ju vi tillsammans att bestämma ganska mycket med åldrar och tider och sånt. Så att, det var bra. Kommer det vara alkoholkriterier? Va? Alkohol? Nej. Jag menar, ändå det är fest ju där, alltså då är det garanterat sånt. Men vi har jobbat, eller bra. Jag har i alla fall jobbat mycket på kommunen. Väldigt bra initiativ som ni har tagit. Marietta hade frågat först. Jag hade två frågor. 14-19 år, det betyder alltså att inga vuxna ska vara där? Nej, vi tänkte ha stängsel runt området. Så att bara de som får komma in, kommer in. Men det betyder att inga vuxna ska få vara där? Eller? Jag bara frågar. Du tänker som fritidsledare och sånt? Ja. Eller och vakter och sånt? Jag tror du tänker vuxna i stora hela. Ja, alltså någon som är över 19. Ja. Kanske behövs någon som är över 19 där. Det var så jag såg det. Ja. Folk som jobbar får ju såklart vara äldre. Ja. Men inte besöken. Och vi kommer även ta in lite ordningsvakter till hjälp. Ja, just det. Jättebra. Det måste finnas. Ja, nästa fråga. Min andra fråga var då, eftersom vi får ju dem nu och de ska ju bara lämnas till beredning. Mm. Det låter som att det kommer krävas en ganska snabb beredning om det ska kunna bli någonting, om det eventuellt ska bli något. För ni måste ju ha en viss framförhållning för att ni ska blanda in andra och allt sånt där. När liksom, vad är deadline för att när ni måste liksom trycka på en knapp, när ni måste veta? Vad har vi tänkt på det? Det är ganska mycket att bygga upp idag, för idag är det ju stort med att liksom marknadsföra på sociala medier. Men liksom när, jag ville veta när absolut sista, för att ni får ett svar för oss om ni får ja eller nej. Mm. Du menar ju om de får ja i maj, i går då? Ja precis, jag frågar liksom när det är det sista, absolut sista datumet för att få besked. Det är svårt att säga precis datum, men jag skulle säga att minst 3 månader innan kanske. När då på tanken? 17 juli. 17 juli var det. Det är en vecka efter skolan. På eran ansökan står det alltså vad ni vill ha för hjälp från oss eller inte någon specifik där. Alltså. Det som står just nu är ju ekonomisk hjälp på kommunens mobila scen. Men tanken är att vi ska jobba med fritidsgårdar och sånt också. Jag tänkte på innan man bestämmer någonting så vill man kanske tänka kul att det finns de här vakterna här så att inte, ja, vi vill nog kunna vara säkra, det är en bra idé, men vi vill kunna känna oss säkra att vi har ett antal, om det är så mycket personer som kommer, då vill i alla fall vi vara säkra på att det finns inte en vakt, det ska finnas 4, 5, 6 vakter. Vi har avsatt 6 stycken, eller 4.
4 vakter. Nu är vi någonting som är, när det blir ett offentligt arrangemang, för det blir ett offentligt arrangemang för åldersgruppen, då lägger sig polismyndigheten i och bestämmer att om ni beräknar sig och så i det här området, så kommer de att slå fast att x antal av länsstyrelsen förordnade. Så den frågan kan vi faktiskt strunta i. Däremot är det en arbetsledningsfråga för kultur- och fritidsförvaltningen. Hur mycket av våra fritidsledare och fritidsvårdpersonal ska beordras övertid en lördag kväll? Det är en sak som vi får. Men ordningsvakterna kan vi lämna det här. För det är en polisiär fråga. Och jag hoppas att en flyhänt och tänkbar och flexibel förvaltning och nämnd kommer att lösa den här frågan så att ni kommer att få god tid före 3 månaders tid. Klart för er om det går att göra. Men det var ett väldigt bra insats. Tack, det var ju väldigt roligt att det som vi klart blev över. Förlåt, här ska jag sova. Så, var det din... Ja. Tack så mycket. Ja, tack för oss. Eller flera medborgare förstår? Är det inga som har kommit hit?